Får gärna resa på er igen. Fader, jag prisar dig för den här stunden. Tack för inledningen. Jag tackar dig, Herre Jesus, för att du är vår frälsare. Du är vår försonare. Och jag tackar dig för att du lever. Du är verksam. Din ande är verksam. Den helige ande är verksam. Jag prisar och upphöjer dig, Gud. Fader, son, helig ande prisar jag och upphöjer. Och jag tackar dig också för änglahärar som finns till vårt förfogande. Jag tackar dig för blodets beskydd och försoningens kraft över allas våra liv. Jag prisar dig för seger på alla områden. Jag tackar dig för makt. Jag tackar dig för styrka. Jag tackar dig för härlighet i Jesu namn. Och jag ber, helige ande, att du ska beröra oss den här stunden. Du ska röra vid oss. Du ska hjälpa oss. Du känner behoven. Du känner bönämnena. Du känner längtan, Herre. Och du vet också vad viktigt det är med vår vilja att vi vill tjäna dig, Gud. Att vi vill stå till ditt förfogande och tjäna dig i tiden, Herre. I en mörk tid när vi ser det som det är omöjligt att verka, men det är fullt möjligt. Därför att du är med oss, Gud. Och jag prisar och lovar dig i Jesu namn. Innan du slår dig ner, hälsa på din granne. Tack, Jesus. Ja, vi ska tala över ämnet att tjäna Guds vilja. Och vi ska därför läsa ett par verser ifrån Apostlagärningarna 13. Den 22 versen och den 36 versen. Han gjorde David till kung över dem. Honom gav han sitt vittnesbörd. Jag har funnit David, Isais son, en man efter mitt hjärta. Han ska utföra min vilja i allt. Så versen 36 i Apostlagärningarna 13. När David på sin tid hade tjänat Guds vilja, insomnade han och blev lagd till vila hos sina fäder. Det här är ju alltså en gammaltestamentlig person. Men ni känner väl till honom, David, som växte upp med Herren som liten pojke, som lärde sig lydnad och tro. Han var väldigt noggrann med sitt herdejobb när han tog hand om fåren. Han var noggrann med att beskydda dem. Han var alltid på hugget. Men han var inte så stor och märkvärdig i sig själv. Han var en vanlig människa som du och jag. Kanske inte så lång heller. Det vet vi av historien när han mötte Goliat. Han var ju 3 meter. Men i alla fall så var det något som formade David. Och det var att tjäna Guds vilja. Smaka på det. Att tjäna Guds vilja. Och han gjorde det under hela sitt liv, läser vi här i. Och det här var ju då ett vittnesbörd. Men det starka i detta, när han utvaldes och smordes också till kung, det var att Gud gjorde honom till vad han var. Och jag är alldeles säker på att Gud hade observerat denna pojke under hela hans liv. Och även
Naturligtvis så var han kallad redan i moderlivet, det förstår vi. Men denna man, han växte ju upp och blev kung. Och han gjorde också många fatala misstag också. Det känner vi också till, att han misslyckades och syndade. Men ändå så blev det en förändring. Han bad Gud om förlåtelse med många tårar och mycket nöd. Och Gud upprättade honom. Men i allt så såg man, även om han misslyckades, så såg man hans vilja att göra rätt. Att ändra sig också. Och att fullborda sin kallelse. Oavsett motståndet. Han var ju nära nog att dödas flera gånger av Saul. Men han klarade sig. Därför att Gud var med honom. Men Gud utvalde honom. Och han gav honom sitt vittnesbörd. Det står honom gav han sitt vittnesbörd. Och det är väldigt starkt. När de talar om någon och ger ett vittnesbörd och Gud gör det. Ger honom det bästa betyg. Det bästa CV man kan få. Och det var att David hade ett hjärta efter Gud. En man efter mitt hjärta, och han ska utföra min vilja i allt. Det grundar sig alltså, om man nu ska tjäna Gud, va, så grundar sig det i att man har en egen relation med den man ska tjäna. Va? För det finns ju ingen möjlighet att tvinga någon att tjäna Gud. Va? Vi kan inte ta ett församlingsbeslut nästa vecka och säga att nu ska vi alla tjäna Guds vilja. Det går ju inte. Utan det ligger i personen själv att vilja tjäna Gud. Förstår vi? Och kanske det är så att vi har glömt bort lite grann att det är en viktig sak vi ska göra. Att tjäna Guds vilja, det är att inte tjäna någon annan. Inte någon kung eller någon pastor eller någon annan i ledande ställning. Inte en politiker, ingen statsminister. Utan det är att tjäna Guds vilja. Jag menar, vi har ju uppdrag lite av var och en av oss där vi är arbetsamma och vi gör i enlighet med vad stadgar säger och vad program säger eller inriktning, handlingsplaner, så gör vi det. Vi handlar på det och vi vill göra det. Och det är på samma sätt när vi tjänar Gud. Vi tjänar Guds vilja och vi vet vad hans vilja är och var får vi den. Vi får det genom ordet. Nu är det många som säger, ja men jag hör aldrig Gud säga något. Nej, det behöver inte göra, han har ju redan sagt det i ordet. Logos, om man nu ska säga så. Logos, det är bibelordet som det står. Sen finns det något som heter rema och det är tilltal som Gud ger oss. Alltså när han ger oss en hälsning på något sätt, en dröm eller genom profetiska hälsningar eller något sånt. Men det står inte över logos, över ordet. Så man kan alltid pröva det som man får till sig, tilltal och sånt, genom att pröva det genom ordet. Så då är det mycket lättare att förstå, vad är Guds vilja? Ja, men du är bara läsa innantill. Det finns en handlingsplan. Det finns något som är nedskrivet som vi kan följa. Det är mycket enkelt också. Jag menar, när vi blev frälsta var det ju ingen svår sak att bli frälst. Vi trodde på Jesus, att han vill frälsa oss. Det står i ordet. Så blev vi frälsta, va? Och det är samma sak med allt det vi gör inför Gud. Gud manifesterar sig i sin vilja.
Så det finns ingen ansträngning mänskligt sett. Utan det som handlar om det är att vi ställer våra kroppar till förfogande. Han ska utföra min vilja, säger han. Och det som vi sa, det är ju grundar sig i att vara känd av Gud. Det är ett förvandlat liv. Vi ska läsa i Matteus 4. Matteus 4 och versen 18 till och med 22. När Jesus vandrade ut med Galileiska sjön fick han se två bröder. Simon som kallas Petrus och hans bror Andreas kastade ut nät i sjön. Det var fiskare. Han sa till dem, följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade näten och följde honom. Och han gick vidare och fick då se två andra bröder, Jakob, Zebedeus son, hans bror Johannes, där de satt i båten tillsammans med sin far, Zebedeus, och gjorde i ordning sina nät. Han kallade på dem och genast lämnade de båten och sin far och följde honom. Här får vi alltså se kallelsen som går ut. David hade en kallelse att tjäna Gud och tjäna Guds vilja. Här möter vi dessa bröder som hade en arbetsuppgift att vara fiskare. Men får kallelsen av Jesus, kom och följ mig. Fanns det något innan här av förberedelse för dessa pojkar? Ja, absolut. Gud hade manat dem tidigare också att närma sig Gud. Och vet ni vad de gjorde? De gick först till Johannes döparen. Och där hade de mött förkunnelsen. Möjligen också att de var med när Jesus döptes. Och hörde vad det handlade om. Men här kommer Jesus och ger dem en tydlig kallelse. Kom och följ mig. Var det meningen då att de bara skulle följa honom en stund? Och sen gå tillbaka till fiskeriet? Nej, de skulle bli människofiskare. De skulle få en uppgift. De var kallade nu in i Guds rike för att tjäna Jesus. Och när man gör det så går man in under Guds vilja. När man kallas går man in under Guds vilja. Då är man inte så att säga en egen med egna tankar, va, som bestämmer över Gud. Va? Utan vad är man då? Jo, man är efterföljare. Man är lärjunge som går med Gud, va? Och gör något. Det kanske är det som behöver väcka oss, att det handlar om att vilja gå med honom. Det fanns alltid tillfälle för dessa lärjungar att lämna honom. Och det var ju några också som gjorde det senare, när det blev fler som följde Jesus. Så var det några som bestämde sig, nej, vi lämnar honom. Varför det? Jo, därför att de sa om honom att det var ett hårt tal plötsligt, vad Jesus sa. Och det handlade om deras liv, att de skulle formas och ledas. Men det gillar de inte, utan då lämnar de honom. Och vad gör de? Vad gör man då? Jo, man lämnar Guds vilja. Så om du bestämmer alldeles för mycket hur allting ska vara, så är det väldigt svårt att fullgöra en kallelse och vara i Guds vilja. Om vi bestämmer oss för att göra bara lite grann för Gud, så är det ju nästan en omöjlighet att fullgöra hela programmet. Man är ju bara med en liten stund. Och sen när det händer något, ja, då är man ju aldrig med, va? För då förstår man ingenting vad som händer. Gud vill ha oss från början till slut. Tror ni att jag blev frälst bara för att
vandra omkring och se ut som en religiös tomte ungefär. Utan det är klart, det var ju en kallelse jag fick också. I samband med min frälsning och andedop så kom kallelsen att förkunna evangelium. Så ett år efter jag blev frälst från att jag hade varit väldigt frånvänd från Gud så var jag ute och vittnade. Och vi var ett team på 4 stycken evangelister som var ute och evangeliserade dagligen. Sen kom ju uppgiften att börja mer predika i församling och så. Och när jag var 28 år så fick jag min första församlingsföreståndartjänst. Och så har det rullat på. Men i hela den här tiden hade jag kunnat välja, jag vill inte. Jag hade kunnat säga nej ganska tidigt, nej det här var för tråkigt, det här var ju verkligen ingenting. Nej, nu ger jag upp. Så någon kommer och frågar, men du har ju blivit kristen och frälst, ska du börja om nu och leva i världen? Ja, jag tyckte det var så tråkigt i kyrkan. Tyvärr är det många som säger så under resans lopp. Man vill inte. Om du får en anställning och ska börja jobba och sova, så kan du ju inte nästa vecka säga nej, jag vill inte arbeta. Då vet du något som heter foten. Det är inte Ingvar Carlsson, utan det är man får foten i här bak och så åker man ut genom dörren. Nu gör ju inte Gud så med oss. Han är ganska ödmjuk och barmhärtig, så att han säger bara okej. Men jag vill att du tjänar mig. Det är min högsta vilja och jag önskar så innerligt att du inte ska överge mig. Men valet är ditt. Vi går tillbaka till syndafallet så ser vi konsekvensen att inte vilja. Djävulen säger, skulle Gud ha sagt, säger han. Skulle du Gud ha sagt att det var så här och så här? Ja, nej, det kanske han inte har sagt. Ja, men pröva då så att ni får se vad som är ont också, inte bara det goda. För de visste ingenting om det onda. Och så ville man inte följa Herren när han kom. Då hade de ju redan fallit, va? Men man ville inte, va? Och det här är egentligen ingen trosfråga att vilja, va? Eller hur? Vi har blandat ihop begreppen här, utan viljan ligger ju hos oss. Tron ligger i Jesus, va? Men om Jesus säger ni ska bli döpta i helig ande och få kraft att vittna och ni ska gå ut. Ja, men det var ju härligt med kraft. Tack Jesus. Men man vill inte gå ut. Då är kraften värdelös. Och nu är den helige ande så att jag har ju alltid sagt det att jag kan inte lyfta det här, men om jag får hjälp kan jag göra det. Gud tar inte över vår vilja och styr oss, då är vi robotar. Som inte har någon vilja. Människor har en fri vilja att välja rätt eller fel. Han tar aldrig över på det sättet, men han hjälper oss. Du ska få kraft att vara mitt vittne. När du är det. När du vill vara ett vittne, när du vill tjäna Gud, så ska han ge dig kraft. Alltså får vi en personlig kallelse att tjäna Gud och tjäna Guds vilja. Det är alltid så. Vi går till Matteus 28, vers 19 och 20.
Då trädde Jesus fram och talade till dem och sa: jag har fått all makt i himmelen och på jorden. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Lär dem att hålla allt vad jag befallt er. Och se, jag är med er alla dagar in till tidens slut. Hur är det med en missionsbefallning? Ja, uppdraget var väldigt tydligt. Gå därför ut och gör alla folk till lärjungar. Vi ska döpa. Och vi ska lära. Och det här ska ske ända till tidens slut. Så för mig är missionsbefallningen både en tro, men framförallt en viljebehandling. Om det bara vore tro, va? Ja, då är vi ju frälsta, va? Men vi gör inget. Vi bryr oss inte om att fullgöra uppdraget att gå ut och göra folk till lärjungar. Det är ju det som är arbetet. Inte är det att sitta i en kyrkbänk en söndag. Det är viktigt att fira med gudstjänst. Men vi utför ju inte direkt det arbete som Bibeln talar om. Att gå ut och evangelisera eller vittna för våra grannar, våra vänner, på ett klokt sätt. Inte med tvång, inte med bordusa metoder, inte liksom slå folk i huvudet, utan skapa ett förtroende för också vittnesbördet. Men viljan ska finnas att utföra uppdraget. Och det här har Gud talat till mig om nu. Att det här är viktigt att göra Guds vilja, va? Det är viktigt om du har en gåva, en tjänst i församlingen som du ska använda. Då är det viktigt att du vill göra det. För det ska ju inte alltid vara så att vi erbjuder och sen vill ingen göra något. Ja, då kan man inte göra mer. För tvånget, det fungerar inte. Det där med att man kan hota med allt möjligt, men det fungerar inte heller. Utan det är den personliga viljan som måste finnas till. Sen är det underbara i sammanhanget: Herren är med oss, vi lämnas inte ensamma. När vi följer hans vilja så är han med oss. Och det har jag varit med om många gånger, att när man möter människor som både kan vara både på det ena och det andra sättet och inte vara trevliga heller, men Herren är med. Han påverkar människor och vill att de ska bli frälsta. Det är det absolut viktigaste i evangeliet. Det är att han vill att alla ska bli frälsta. Och komma till kunskap om sanningen. Vi läser i Markus 16 en fortsättning på kallelsen att tjäna honom. Och göra det med god vilja. Markus 16, 15 och 20. Gå ut i hela världen och predika evangelium för hela skapelsen. Den som tror och blir döpt ska bli frälst, men den som inte tror ska bli fördömd. Tecken ska följa den som tror detta. I mitt namn ska det driva ut onda andar. Det ska tala med nya tungor. Det ska ta ormar i händerna, och om det dricker något dödligt gift ska det inte skada dem. Det ska lägga händerna på sjuka och det ska bli friska. Sedan Herren Jesus hade talat till dem blev han upptagen till himlen och satte sig på Guds högra sida. Ni ser uppdraget. Man får ett uppdrag igen. Fast nu är det Markus som vittnar om sammanhanget att göra något. Gå ut
predika, döpa. Men sen så kommer det till något som är oerhört viktigt när det är att tjäna, när det är att tjäna och tro på Herren och på hans vilja. Det är att han gör under och tecken när vi gör hans vilja. När vi ber för sjuka så är han där och botar och befriar och hjälper. Tecken ska följa oss. Man kan säga när vi predikar så i fotstegen kommer tecknen under och tecken som följer budskapet, predikan. Det talas om andens närvaro genom tungotalet till exempel. Det handlar om beskydd också. Det ska driva ut onda andar, alltså det motstånd som och de krafter som fångar människor, det ska vi ha en förmåga till att hantera. Varför? Vi gör Guds vilja och Gud gör sin. Gud gör sin del. Han är med och gör under. Och skulle vi räkna upp allt som hände då, till exempel i apostlagärningarna, när de gick ut med uppdraget, dessa unga män och kvinnor och församlingen som var nyfrälst och så stadfäste Gud med under och tecken. Folk blev frälsta i tusental på grund av att det fanns en vilja hos det troende att tjäna Gud. Tycker ni det är svårt det här? Är det svårt att tjäna Guds vilja? Nej. Ja, tur att du sa det. Annars hade jag undrat om ni hade lämnat butiken här. Nej, men det är inte alls. Det är lätt. Det är underbart att tjäna Guds vilja. Och se hur Gud är verksam. Se människor bli upprättade. Se människor bli botade, helade, befriade. Genom det troendes händer. Alltså alla troende. Alla som tror och vill göra det här får se resultatet. Visst är det underbart? Ja. Vi ska läsa i Jakob det tredje kapitlet och versen 26. För att styrka detta med att göra något. I Jakobs brev så beskrivs det ju att vi måste liksom bevisa vår tro genom gärning, va? Och här säger Jakob då, liksom kroppen utan ande är död, så är tron utan gärningar död, va? Om jag vore död nu så vore jag ju borta, va? Jag fanns ju inte och inga livstecken kommer ifrån mig, ingen aktivitet skulle finnas. Är man död så är man död, va? Är kroppen död så kan den inte kommunicera med den här världen. Eller hur? Och det är på samma sätt tron ska visa sig genom att vi gör något. Då syns ju livet, va? Hallå? Om vi inte är aktiva så då märker man ju inte om jag bara är stilla, ligger här framme, ja, då är jag ju inte aktiva. Och tron kan faktiskt vara så att den är så inaktiv. Det syns inte, det hörs ingenting. Det var en man som blev frälst, så hade han haft en arbetskamrat i 30 år som hade tillhört en förlevande biblisk församling. Han var frälst. Men den här killen, han säger då, plötsligt när han möter honom, ja, så är du frälst också? Det visste jag inte, du har inte sagt något till mig.
Hallå! Det är ju lite bedrövligt sånt, va? Eller hur? Man kan väl i alla fall säga att ja, jag tror på Jesus. Sen behöver man ju inte hålla på och predika ihjäl arbetskamraten. Då kan det ju bli fel i den andra diket då, va? Så att du får en fiende, va? Men det ska finnas ett val att människor ska liksom kunna se, eller ett val för dem att ja, han är kristen. För det kan komma en dag när han kommer i syndanöd eller hon, ja, då kommer man ihåg den där personen, va? Så ringer man, eller man kommer till kyrkan till exempel. När jag jobbade inom psykiatrin i där uppe i Norrland, så var det en han var ung då, en läkare som sedermera blev professor i psykiatri. Och vi hade inte träffats på massor med år. Han var på avdelningen där jag jobbade. Vi pratades vid och sådär. Han visste ju att jag var frälst och att jag predikade. Men han gav inga tecken på något intresse. Så ringer han till min fru, och då var jag pastor, pendlade jag mellan Sverige och Åland och var pastor där. Så frågar han efter mig. Ja, han är tyvärr inte hemma, han är på Åland. Alltså, ni vet ju var det befinner sig. Så han fick telefonnumret och ringde mig på expeditionen där jag satt. Och så sa han så här: ja, jag måste få prata med dig igen. Och vi pratade om allt möjligt och vad han jobbade med då. Då var han professor i psykiatri i Norge. Och sen kom han in på att vad jag aldrig berättade för dig, det var att jag var sökt av Gud när jag bodde i Spanien som ung, sa han. Han hade familjen där då. Men du, kan vi prata om det här med Jesus och frälsningen? Absolut. Sen blir han frälst, psykiatriken. Och han kontaktar mig fortfarande. Vi möts på Facebook och så där lite nu och då. Han skickar vykort där han befinner sig. Och han säger alltid att han är frälst. Så berättar han nu nyligen att han går på en bönepromenad. Han är ju pensionär nu, så nu bor han i Spanien. Så går han runt där och beder på bönepromenader. Men om jag hade varit en mussla då, aldrig berättat något, himligt sällskap tillhörde jag. Ja, hur hade han då kommit på att ringa mig om andliga ting? Nej, aldrig. Men så blev det. Är det viktigt att vilja göra något? Vill vi ha väckelse? För väckelse är nu. Men vill vi tjäna Gud så att många fler blir frälsta? Ja, amen. Vi ska avsluta med att läsa versen 36 i Apostlagärningarna 13. När David på sin tid hade tjänat Guds vilja, insomnade han och blev lagd till vila. Så vårt liv på jorden under vår livstid kan vara en tjänst för Guds vilja. Det var det för David. Det var ingen tillfällig sak, utan han levde för Gud under hela sitt liv. Och vi kan göra detsamma. Han var kung, men vi är också kungar och drottningar och allt möjligt inför Herren, va? Så vi kan också göra detsamma. Vi kan tjäna Gud i vår tid. Vi levde inte då, men nu lever vi, va? David är hemma hos Gud nu, så han behöver inte liksom betjäna Gud här på jorden och göra hans vilja här. Han är hemma nu, va? Men vi är här.
Sen du blev frälst, vilket årtal det nu än må vara, är starten för detta. Du kan tjäna Gud under din livstid, va? Och stå till Herrens förfogande. Jag tänker också på alla de här vittnesbörden och vittnena av människor som har lämnat oss, som har varit trogen Herren under hela sitt liv, och de är föredömen. Man brukar prata om den starka förebedjaren, gamla tanten som ingenting sa i kyrkan, men var ett vittnesbörd överallt, lyste om henne, hon vittnade, men framförallt bad hon inför Gud och var med liksom. Sen när de flyttar hem, ja, då är det ett gott vittnesbörd. Man säger, tänk vad fin hon var. Eller han. Ska inte vi också fundera på att ha ett sånt testament? Att vi har ett vittnesbörd om oss. Amen. Inte det där tråkiga att vi var sur och besvärliga och vill ingenting göra. Utan villiga människor som vill tjäna Gud. Nu talar jag inte om verksamhet i en församling, förstår ni? Nu blev alla rädda att de måste ställa upp. Jag talar om att tjäna Gud. Och när du börjar med det, då finns det en plats också i församlingen. Hajar vi? Det är liksom, det följs åt. Din stund på jorden är med Herren. Sedan väntar en evighet med honom. Säg till Herren nu att du vill tjäna honom. Säg till Herren att du har vilja att göra det. Hur den ser ut. Det är två bröder som vinkar där nere. Jag vet att ni vill göra det och har gjort det. Där har vi en till. Där då. Överallt så vinkar man. Att tjäna Gud, att stå till hans förfogande. Jag ska avsluta lite grann med att också påminna om vad Paulus sa till församlingen om honom själv. Jag bara tar det ifrån minnet så här och det jag skrivit upp. Bröder, ta mig till föredöme och se på dem som lever efter den förebild ni har i oss. Jag tycker det är ganska frimodigt. Jag skulle inte våga säga så. Men Paulus gjorde det. Ta mig till föredöme, en förebild. Gör som jag. Och vad gjorde han? Han tjänade också Guds vilja under sin tid. Han var ständigt närvarande med Herren. Och tjänade honom. Så låt oss uppmuntra varandra nu. Till att tjäna Gud och tjäna Guds vilja. Läsa ordet när du undrar vad är Guds vilja, då läser du Bibeln. Du ber till Gud om ett rema, ett tilltal som berör dig som person. Du frågar, vad är viktigt idag då? Ibland säger jag inget utan det bara dyker upp. Det är någon som plötsligt behöver dig. Och då är du där. Du vill tjäna Herren. Vi ska bedja tillsammans. Vi sluter våra ögon och böjer våra huvuden. Jag tror jag sa här för någon söndag sen, och det säger jag ju för egen del. Gud pensionerar ingen. Se bara på USA, alla presidenter lever till de är 100 år. Och de väljs in som president när de nästan är 90 år. Ja, ni vet hela historien om hur man ser det på, i andra länder. Där har man inte samma syn på pension. Jag är glad att jag är pensionär och slipper jobba heltid, va? Men Gud har inte pensionerat mig. Han har inte sagt att nu är det dags bara att ligga på sofflocket Per Inge. Du kan sluta bedja också för du är ju pensionär.
Och framförallt sluta nu att predika, för du är ju pensionär nu. Det kommer en tid när man inte orkar, men då är man riktig pensionär, va? Men jag är ju en ung pensionär. Jag är bara 69 år. Så jag vill uppmuntra er äldre att ni är inte avskaffade. Utan Gud vill använda. Tänk när det finns den här saliga, fina blandningen av ung, medelålders och äldre som samarbetar. Ni vet att vi äldre, vi har ju varit med om en del saker som har gjort oss visa, va? Man har lärt sig liksom. Ja, nu skulle vi ju bedja, men nu börjar jag prata igen. Men i alla fall så tänk på det, du som är äldre. Du behöver inte känna att nu har Gud pensionerat dig och nu kan du bara ligga där på soffan och läsa tidningen på morgonen. Utan Gud vill använda dig. Herre, jag tackar dig för den här stunden. Jag prisar dig för att du har kallat oss till en helig tjänst i ditt rike, Herre. Du har kallat oss att tjäna dig i tiden, precis som David, Herre. Och jag tackar dig för alla som är här som vill tjäna dig. Men ibland brister det, och ibland är det en oförmåga att förstå att vi vill använda oss. Och det är många gånger, Herre, som du vet att vi talar illa om oss själva. Vi är ingenting, vi förmår ingenting. Men vi har glömt bort i det sammanhanget att du, Gud, använder oss. Tack för att du hör bön. Vi fortsätter där i bön bara en liten stund till, så ska vi sjunga lite sen. Men jag vill fråga dig, om det här drabbade ditt hjärta nu, att det här är viktigt också för dig, så räck din hand så ska vi be tillsammans. Gud välsigne alla som räcker sina händer. Herren ska välsigna var och en att tjäna hans vilja. Herre, jag tackar dig för alla händer som kom upp. Jag välsignar dem i Jesu namn, och jag tackar dig för att du ger dem kraft att vilja tjäna dig. I Jesu namn. I Jesu namn. I Jesu namn. Och du som känner att du har fallit och syndat, så vill jag säga dig, res dig upp igen. Börja om med Jesus. Be Herren om nåd och frälsning och försoning. Så är det bara att fortsätta på den väg du har vandrat. Är du med som känner igen där vi böjer våra huvuden och sluter våra ögon? Är du med, så räck din hand så ska jag välsigna dig. Gud välsigne dig. Är det någon fler? Herre, jag ber att du ska upprätta den som har fallit och ge en ny tid av kraft och närvaro, Jesus. Tackar dig för det i Jesu namn. Amen, amen.